Tja, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Nu är det brillpremiär. Ja, nu tog det 5 år, eller? Ja, så är det. Men linserna åkte av. Och det är ju så här, det är fredag här. Jag har hämtat ut ett paket. Det är Grell som har skickat igen. Mora, du måste inte gå ut just nu! Kom. Vi är ute för... minuter sedan. Ja, Grell har skickat ett paket. Han skrev någonting om han har brukt sin första på någon Russian Imperial Chosan, så den första, och jag fick en klon på recepten. Jag ska dra all fakta om den när det väl blir aktuellt. Jag har öppnat lite. Inte kollat, men jag har fuskaöppnat. Jag skulle ha ställt den här på den här istället, tror jag. Ja. Oj, tack så. En tax. Jag ställer ner den här på, kanske, på. Ja, den syns nästan här. Ja, ja, nej, men jag börjar uppifrån. Stigbergets björnen, det är ett lejon. Big Bourbon Barrel Age Stout, just den har jag pratat om att jag vill testa. Jag har inte fått tag på den, köpt den. Den har inte funnits där jag har varit och handlat. Jag har sett den och varit jävligt sugen, den ska vara jävligt bra. Spännande som fan. Den har fått en knöl. Vet du om den var så innan, Grell? Eller är det transporten som har gjort det här? Det var ganska spöat upp till faktiskt paketet. Så det skulle kunna vara. Den här låg ju överst. Jag var tvungen att lugna nerverna, så jag tog en hejs. Gamla designen. Det sista jag har med gamla designen. Så den här bara nya designen. Alla bryr sig bara. Ett lejon till. Fast en stor. Det är 2021. Men vänta nu, det är ett... Ah. 2020 och 2021. Ah. Vad? Den är skadad i botten. Ja, den är också lite sådär. De låg uppe på bara. Ja, så de kan ha fått lite stryk uppifrån. Kul. Det blir ju... Om det blir ett dubbelavsnitt ska jag inte säga. Men det kanske jag släpper dem samma dag eller något efter varandra. Så att man kan jämföra och tänka. Är det en Stigbergets låda? Stigbergets Hypnotic. Och det är ju någon jättehumlekotte här. Och den är också jävligt snygg. Inte hört talas om Hypnotic. Då måste jag kolla upp mer. Det är ju obviously en Napa eller något liknande. Tipa dessutom. Kul, jag har inte hört talas om den. Jag har inte koll på alls. Fan vad nice. Stigbergets. Ah, börjar ana ett tema här. Nu Stigbergets Måssvan. Filmfestival IPA 2023. Ah, bra. Jo, det är en Måssvan. Göteborgs tema kanske. Electric Nurse El Coco Loco. Den har jag hört talas om. Inte druckit. Electric Nurse gör ju bra öl. De återlanserade ju den här ja, men det var ju deras vanliga IPA, eller vad heter den? Den som hette Electric Nurse, som de brukade med den där gröna. Kom ju återlansering för bara ett halvår sedan eller någonting. Den var kanske inte, den var ju lite groundbreaking när den kom, att det var liksom hantverk så lite snabbt så här. Så den var ju tidig, när senare utgåvan. Det har ju runnit många öl under broarna sedan dess, för både dem och oss. Den var inte riktigt så hypad som den var, men god naturligtvis. Electric Nurse Imperial Stout med ett Y på. Kul, inte koll, vad är grejen med Y då? Det kan jag kanske forska i senare. Ja, Imperial Stout 2 från Electric Nurse. Stigbergets pågånger Pomologik. Det här sidor nissarna från Sörmland. 10% Winter Wine. Åh jävlar, den är ju spännande. Den är ju spännande. Och sen ett äpple. Vi får anta att det är vintersnöigt äpple på. Winter Ale. Det är ju vinteräpple cider öl karaktär. Stigbergets till som jag inte har någon koll på alls. Stigbergets Barrel
Dwight of Rye. Port wine barrel aged barley wine. Portvins lagrad barley wine. Om den här är äcklig, då ska jag fan äta upp min portvins då. Jävlar. Ah, kul. Jag får flytta de här sen, för det verkar vara mycket. Vad är detta? Men... Såg ni förresten? Jag vet inte, jag håller aldrig fram den. Stigbergets Barely Fine. Det är väl också en Brandy Barrel Aged Barley Wine 2021. 12%. Det är också en barley i stilen. What the fucking fuck? Alltså jag har ganska bra koll på grejerna, men här är det ju saker som inte jag har sett och hört talas om. Jag talar ju så mycket så att jag måste dricka också. Stigberget! Day Zero! Okej. Okay. Kolla med Dealbreaker och All In. Okej. Okay. Vad har vi att jobba med då? Barrel Aged Imperial Stout. Day Zero. Okej. Okay. Coolt! Ja, vad säger man? Snygg. Det här är ju Omnipollo design, eller hur? Ja, Omnipollo Bianca. Brunch bomb, strawberry, raspberry, blueberry, maple, pancake, classy goose. Lägg av! Alltså när man vet stilen, jag tror jag testar någon enklare Bianca, inte den här. Och de är skädat bra. Om inte den här är ish en femma, då äter jag upp min andra på en fris då. Den här testade jag väl. Other Half. Tror den är kommande på kanalen. Omnipollo Double Moteca. Det var inte Other Half. Double Moteca Chroma. Den är nog inte släppt än. Eller också är den där. Den här har jag gjort test på. Den var lite under förväntan. God, men lite... När det var Omnipollo som gjorde en sån här rackare. Jag sa naturligtvis fel. Det var inte Other Half. Det var Omnipollo. Den var lite under förväntan. Inte äcklig, men den var lite under förväntan när jag testade den. Nu ska jag ställa den där då. Alesmith gör ju jävligt bra Evil Dead Red. Alesmith, Evil Dead Red. Hoppy American Red Ale. Hoppy American Red Ale. Jag tänker bara, det finns ju någon som... Men det är inte samma... Kul, de gör bra öga. Jag inte testar den här. Kul med röd IPA också, den är Red Ale. Men humlad amerikansk Red Ale. Kul stil, lite så som... Otippat, så att säga. Fantasma. Okej. Okay. Fantasma, har ni koll på den? Inte jag tydligen. Crooked Moon Brewing. Ingen aning om jag ska vara ärlig. Deepa 9%. Kul. Vegan friendly, made in Sweden. Crooked Moon Brewing. Crooked Moon Brewing. Nytt för mig. Det är inte en susning. Inte en susning. Kul. Alltså, gräll. Ja. Det var nästan klippt där. Ja, jag får göra det. Jag sitter lite på hörnet så snart. Verdant Brewing, de gör ju inte äcklig öl. 20W, vad det är? 20 watt? Nej, det menas något annat. Nej. 20, det var watt. 20 watt Moon, IPA 6,5% med citra och strata humle i både varma och kalla sidan. Kul! Jag får flytta undan lite här, annars det går inte. Nej, han har tagit sig hela vägen hit. Så. Ja. Och det sa jag, Verdant där. Ja.
Imperial Double Dry Hop Napa från Friends Brewing Company. 6,5% snygg. Hoppskal. Friends. Det var länge sedan jag drack något från Friends. Men de hade ju ett par riktigt sjukt bra surisar. Fan, kom in. Nej, det var inte den som kom in. Nej, men de hade riktigt bra folkölsurisar förra året. Riktigt bra. Kan sin shit. Koppersmitt. Lokalt. Lokalt. Härifrån. Från Västerås. Västerås by Night Imperial Stout. Det var jävligt schysst etikett. Ja, lite sammets. Ja, faktiskt asläcker. Kul, den har jag inte testat. Jag testade en hel del från Coppersmiths, inte den här. Jag har ju gnällt lite på dem att de har ju möjligheten att skapa lite av en hype och grejer. Sen gör de ganska medioker öl så de inte tar det sista steget. De har alla möjligheter. Jag tycker de har missat mål lite. Den här kanske kliver ut. Hoppas. Imperial Stout och Flames, det är vad jag ser. Ale Farm och Roast Company, Synthesis, Imperial Stout with Coffee and Vanilla, 10,9%, 4,44. Nej, inte 4,44. Ja. Spännande. Drick lite. Seasons Reverse från North Brewing, en Best Bitter. Jag köpte faktiskt två Best Bitter för inte så länge sedan och det här var en av dem som jag gjorde två dagar i rad och testade för att jag skulle ha dem aktiv. Så den här har jag testat också. Vänta, vilken var det? Den här var bra, den andra var tråkig. Så var det. Ja, så den här var bra bitter. Poppels Oatmeal Stout. Jag har ju bra reklam för den nu också. Jag kan ha testat den för 4 år sedan om det var samma. Men det är ytterst oklart. Kul! Bygger vi upp igen. Poppels. Ah, Peach Nordic Sour. Det är den jag inte har fått tag på som jag har velat testa. Och what the fuck menas med Nordic Sour? Jag läste lite om det och fick inte rätt sida på det här. Men nu har jag ju en Poppels i min hand. De skriver alltid det här. Så den informationen får ni när jag testar. Ka-ching. Så det var burkar. Det var burkar. Jaha, okej. Okay. Nu är det flaskor. Nu är det flaskor. Okej. Okay. Knuffa undan lite burkar igen. Det här är helt sjukt i huvudet, gräv. Och de från... De från förra lådan, de är inte slut. Jag ser åtminstone, jag tror det är två där. Det kan stå någon i kylen. Men jag har två stouts från förra lådan står kvar som du skickade. För visst är det? Ja, det är det. Det är sjukt! Den här såg lite spännande ut. Oj, The Colonel. The Colonel. Export Stout. Brewery London. London 1890. 7,% ABV. Den här tror jag har en jävligt bra historia bakom sig. Det här tror jag är en grej. Det här är en grej. Bottle condition beer. Store upright and pour gently if you prefer to leave the yeast sediment inside the bottle. Ja. Den här ska jag läsa på lite om, för den här, det här ska bli jävligt spännande. Vilka grejer. Single Green Cascade Deplucker Brewery. 100% wet top. Wet top, det är väl helt enkelt färsk humle och jag... Ska inte svära mig blå på det, men jag tror att man använder, och därför single green, för att man använder hela och färska humlekottar. Jag ska inte svära mig blå på det, jag tar reda på det till testet naturligtvis. Men jag tror att det är det som menas. Jag har själv bryggt på 100% belgiska humle också. Jag har själv bryggt på det sättet, men det var i och för sig inte jättebra, men jag har bryggt så. Nej, jag ljuger. Det var i och för sig färsk humle. Men den var, jag hade faktiskt torkat dem, men det var hela kottar. Gud vad du pratar.
Ölen sinar. Ja, det är inte bra. Der Anke, Frank Belg, Special Ambré, 5,2%. Der Anke, jag har vaskat någon från Der Anke, men medan jag har fått några riktiga kanoner också. Spännande! Alltså, nej, men tar det inte slut? Till. Alltså du ljuger, du hittar fler burkar. Ja, men jag hittade en burk till. Den var i en sån här kartong. Oh, ja. Mikkeler Coffee Stout. Out. Vi vet ju vad Mikkeler kan när det gäller det här segmentet. Den här kommer inte vara äcklig. Stout made with coffee. Stout. 7,5 kaffe. Ja, hoppas på den här att det här blir en riktig fikaöl. Du ska sitta ute och dricka istället för kaffe ska jag ha den där. Jo. Den här känner jag igen. Samma här. Den kom ju sist. Jag gjorde faktiskt test på någon och sen... Visst var det den jag köpte för inte så... Det var den här du köpte och jag hade ju testat en därifrån precis innan som var... Porten tror jag köpte. Och sen kom hon hem med den här. Så den här testade jag för inte så länge sedan också faktiskt. Jag vet inte om den har kommit på kanalen. Jag tror inte det heller. Riktigt trevlig. Tar det inte slut? Nej, det tar inte slut. König Pilsner, kul! Jag har inte testat den. Det är dags. Den är ju anrik, klassisk och omhuldad. Och det ska bli intressant att se vad den har för antappsnitt och vad det står om den faktiskt. För den är ju, när folk säger liksom, nej men det är König Pilsner man ska ha. Och jag har inte druckit den, så det ska bli jävligt spännande. En halvpangare. Inte för stark nu. Borde den inte vara. Det framgår tydligen inte. Ni försökte läsa men det stod ingenstans. Ja. Den informationen får ni sen. En chauffé. En chauff. Ja, men det var ju den jag klippte idag. Ja. Den, precis. Ja. Den kommer... Den klippte jag också för inte så länge sedan. Ja, precis. Kom hon hemma för en tid sen. Så den har jag gjort avsnitt på. Jag klippte avsnittet idag så det kommer om några veckor på kanalen. Så att, tips. Riktigt trevlig belgisk IPA-stil. Och det är inte den vanligaste liksom, stilen av öl. Men supertrevlig. Nu är det 2 kvar. Är det 2 kvar? Okay. Och den står WA på kartongen. Så jag tänker att det är. Så jag sparade faktiskt dem till sist. Mm. Bra. Och då vet jag ju. Det är ju de som han bryggde själv. Och han hade fått etiketterna i julklapp tror jag han skrev. Jag kommer naturligtvis att reda på det inför testet. Men om jag läste dem på så här. VAS. Och så 100 kottar. Original Beer. Och så är som här också. Mm. Och som sagt, vad jag ska läsa mer. Han hade gjort någon klon på något klassiskt, om det var Russian Imperial recept här. Det ska bli, naturligtvis kommer jag läsa på mer. Men det var där det stod där. Står det någonting här? Ja, det gör det. Men det kanske nej, är... Men det, är nog det är gamla, det är gamla. Ja, ja nice. Och det är nej. Väl... Ja, det är det var väl så olika. Ja, stämmer. Så det ska bli jävligt spännande att testa Williams egna öl här, verkligen. Och som sagt, han har gjort en klon på recept. Det ska bli jävligt spännande. Men det här är helt sjukt grell. Och ingen var ju trasig, det var ju 2 som var knöliga eller vad det var, men det är skitsamma. Allt. Det är helt sjukt. Alltså vilken jävla låda. Jag vet inte, grell... Nej, men jag har sagt det förut. Jag bara, hur ska jag kunna liksom säga tack? Liksom, det känns liksom... Men sen vet man när man spelar in ett avsnitt. Jag skriver alltid liksom vad jag får tag på den och så här. Och så skriver jag liksom, ja, det är grell. Jag fan står det på varenda och det slutar inte. Ja, nej men alltså, stort jävla tack. Det är hatten av och idag hade jag ju inte hatt. Det är en tatt. En hatt då, så att... jävlar. Nu har jag lite att researcha kan vi väl säga. Men det är ju en angenäm uppgift så att det är inga konstigheter. Nu ska jag gå och kolla till köttet i ugnen.
Tack som fan, William. Det är helt sjukt. Vilken jävla grej. Det är helt skadat. Kommer på kanalen så småningom. Tack, William. Thank you.